Omar, du har redan försett dig med chokladmjölken. Omar Rubberg är alltså en av två gäster i detta häng denna dag. Och då undrar man, varför stod det lite chokladmjölk där? Vill du veta varför? För att det står nämligen överst på Taylor Swift Rider. Hon vill ha en dunk med 2% chokladmjölk. Okej. Okay. Vad har du på din rider? Jag har ingen rider. Nej. Hanna? Jag har inte börjat turnera än. Men... Vad har du? Väldigt basic. Så här, frukt, vatten, te. Inte så mycket extra. Nej, och hon har här 3 lådor macaroni and cheese från Kraft. Hon har en påse Twizzlers röd lakrits. Det har vi kunnat genomföra. Det kan smaka på. Goda. Nej, de är väldigt amerikanska. Sen har vi en burk med Ben & Jerry's chocolate chip cookie dough glass. Det har vi också. Och sen Diet Pepsi. Mm. Hanna, hur är det med dig? Nej, men det är jättebra med mig. Ja. Det är rörigt. Det är som rörigt. Vanligt, men det är jättekul. Ja. Du kommer först att träffa Omar, så jag kommer från Australien. Ja, exakt. Jag vill ha träffat dig flera gånger, men hon har ju dissat mig. Det har jag inte alls gjort. Det har jag har ju sagt att vi ska ses. Och nu gör ni det. Ja, sist vi sågs var liksom på hennes lilla middag, hejdå middag liksom. Mm-hmm. Och nu är hon tillbaka. Hon har glömt mig. Nej, hon har inte glömt dig. Det är därför hon är här, för att du kom också. Ska vi börja i den änden att vi undersöker vad har hänt under dagen för din del, Hanna? Idag så har jag varit här. Får man nämna andra radiokanaler? Det får man, du ska snart spela på vår systerkanal Energy. Exakt. Mm. Så att det håller på med här utanför på er fina lilla terrass. Och sen ska jag gå på Taylor Swift. Så att det är lite fram och tillbaka. Ja, verkligen. Ska du på Taylor Swift? Nej, men jag vill ju. Mm. Han har ju suttit och gnällt här. och då har hans ansvariga sagt, men du vill ju inte gå. Det fanns ju biljett, så nu, du kan nog ändra dig, får du se. Ja. Vi löser det. Omar, du hade igår releasefest då för specialinbjudna fans. Stor ja, succé. Ja, ja, med nya låten. Ja, precis. Vi valde ut 30, vi lottade ut 30 olika fans som befann sig i Sverige eller Stockholm. Och vi hade en intim mingel / fest. Var det kul? Det var jättetrevligt, det var skitmysigt. Det var ju mer mysigt än festligt liksom. Men det var skitnice. Men det måste ju vara jättestort för dem som väl fick komma. Min dotter gick faktiskt förbi förut och berättade då att en av hennes kompisar tyckte det var det bästa hon hade varit med om hela sitt liv. Fan vad kul. Ja, det är kul att höra. Ja. Och jag tror säkert att folk kommer säga det efter du har varit och sjungit här ute också så småningom. För det är ju skillnad liksom att stå på en stor scen när man sitter och liksom blir lite mer så här att man känner sig närmare. Ja, det är ju väldigt mysigt. Ja. Omar, du har rött på dig. Mm. Hon har rött på sig. Låten heter Red Light. Vad vill du säga om det? Jättefin text, fina melodier. Fin låt, ballad. Älskar den. Sen dag ett. Det är fredagshäng på kanalen tillsammans med Omar Rubberg och Hanna Färm. Och vi hörde ju din nya låt då för en stund sedan, Omar, Red Light. Hur blev det sen med första soloshowen? För när vi såg senast så skulle du just göra den. Ja, det blev så lyckat. Ja. Helt slutsålt. 80% av alla som var där var från utlandet. 45 olika länder totalt. Wow. Och alla bara skrek och sjöng med och dansade. Det var helt fantastiskt alltså. Och nu ska du stå på Gröna Lunds scen då den 1 juni. Ja, göra om allting igen. Alltså jag är så taggad. Och jag älskar mitt band och mina dansare. Alltså nej, det kommer bli så kul. Alltså. Ja, och hur känns det med Netflix-serien? Är du nöjd med responsen? Sista säsongen? Ja, jag är nöjd. Ja. Jag är faktiskt jättenöjd. Det har varit en jäkla resa alltså. Hanna, vad har du gjort i Australien? Nej, men där var jag egentligen mest bara för att jag aldrig har rest och jag har typ aldrig varit ledig ordentligt. Så jag kände att nu passar jag på. Så jag planerade in det typ ett år i förväg att jag skulle ha en liten paus helt enkelt. Ja, och var det helt rätt? Ja. Men nu har du ingenstans att bo när du kom hem då? Nej, precis. Hur blev det så? Jag gjorde genidraget att säga upp min lägenhet innan jag åkte iväg. Jaha. För att jag tänkte att det var jättebra. Men sen märkte jag väl ganska snabbt när jag kom hem att jag behöver vara i Stockholm väldigt mycket. Vilket gör att jag kommer skaffa lägenhet igen. Men nu när jag har redan liksom blivit hemlös så passar jag på att vara det till hösten. Det är en bra erfarenhet. Alltså, det kan vara hårt ibland att ligga på soffer, men jag antar att det funkar. Ja, det går så bra. Men får jag bara fråga en snabb fråga? Vart hade du tänkt vara? Alltså Göteborg. Hemma hos dig faktiskt.
Jag var också hemlöst tyvärr, så att jag... Jaha, mm, så ni är har... du också hemlöst? Nej, jag var. Men inte numera, nej. Nej. Hörrni, det har skett någon slags revolution här i veckan, att man ska avfölja kändisar på Instagramkonton till exempel. Har ni följt den här revolution? Inte alls faktiskt. Nej, jag visste inte att det var en revolution. Janne, du kan väl förklara, för det är du som har pratat om det här, att det är det som händer i världen. Ja. Ja, vad är det som händer? Det är väl mest i USA just nu då, men det är efter den här Met-galan. Där då någon kändis gjorde någon uppdatering på TikTok eller så, och sen så föranledde det folk till att bli sura för att man jämförde med vad som händer på andra ställen i världen som har mindre trevligt, om vi uttrycker oss så. Och då har man börjat liksom, det är flera miljoner som har liksom gått och avföljt Kim Kardashian med flera. Ja, precis. Helt plötsligt från en dag till en annan så hade de, var det 1 miljon färre följare totalt. Var det 3 miljoner, säger Aurora där borta? Ja, TikTok. Sådär, ja. Ja, det där är starkt. Men det där har jag sett när de jämför så här Hunger Games lite. Men, ja, hur kan man göra det? Har du sett Hunger Games? Ja. Men att vissa krigar för sitt liv medans andra lever i överflöd. Det är väl the basics. Så kan man säga. Hörrni, Taylor Swift då? Är det någon av dina förebilder, Hanna? Absolut, jag respekterar henne alltså jättemycket som artist. Men jag har aldrig varit en liksom Swiftie riktigt så. Och jag tror inte att jag fattat att det fanns så många Swifties i Sverige förrän hennes konsert kom hit nu också. Men det ska bli jättespännande att kolla på konserten, för att jag tror aldrig jag har sett en så här riktigt stor popstjärna tjej i en sån stor konsert, så det ska bli otroligt inspirerande. Ja, och där är ju samma grej som för dig då, Omar, att här kommer ju också folk resande från hela världen för att se Taylor Swift, på samma sätt som de kom till dig från flera länder. Så det blir ju liksom häftigt. Ja, verkligen. Bara att hon står i en mycket, mycket, mycket större arena. Ja, men ändå. Ja, det är ändå häftigt. Ja, absolut. Ja, det är klart att det är. Annars, hur laddar ni inför sommaren, undrar man? Ska vi? Du kan köra. Vi delar ju också lite musiker. Nej, men jag är så intresserad av ditt liv. Nej, men jag repar massa nu, satt igång igår och blir ganska intensivt mycket rep inför sommaren, men det känns väldigt bra att vara igång så att man vet vad man ska göra liksom. Så det känns väldigt kul. Omar Rubberg och Hanna Färm är alltså som hänger med oss denna fredag. Lotta Bromé på Mix Megapol. Helgen står inför dörren och vi har fredagssäng med Omar Rubberg och Hanna Färm. Hanna Färm som så småningom här ska ställa sig på scenen då, The Energy, som har en eftermiddagskonsert. Hanna, du pratar ju om sommaren, att du börjar liksom repa och se fram. Vad ska du göra? Jag ska ut och spela. Så att om man... jag har inte riktigt gått ut med allting än, men det kommer jag göra. Så det kan man hålla utkik efter om man vill. Det är väl framförallt det som är fokus i sommar. Mm. En grej som jag glömde säga förut, Omar, jag glömde gratulera dig till att komma tvåa. Nu är den där tävlingen Sveriges bäst klädda man igen. Förra året vann du och nu kom du tvåa. Liksom topplaceringar hela tiden. Ja, men det är kul. Ja. Det är väldigt kul. Tack så mycket. Varför? Vad är det som du gör så bra? Jag ser det väl. Jag ser det. Det bara strålade så fort han kom in här. Men liksom, hur vet du det? Jag vet ingenting. Jag bara gör min grej och bara går efter dagens mode helt enkelt. Mm-hmm. Idag hade jag till exempel panik för att jag visste inte vad jag skulle ha på mig. Men det blev ändå bra till slut. Ja, det är klart det blir. Och speciellt med lite pärlor så här snyggt. Ja, tack. Jag. Vadå Hanna, du säger det ser du väl. Vad är det han gör som är så bra? Ja, men det han sa, han har bara ett jävla bra öga för det, tycker jag. Jag har aldrig sett dig i en ful outfit. Jo, det har du. Nej, det har du absolut. Annars är det så, om vi tittar på dagen som dagen D då, det är Norges nationaldag idag. Har ni firat? Nej. 17 maj? Nej. Nej. Har ni firat att svensk lösgodis än en gång gör succé på TikTok? Alla älskar svensk lösgodis. Jag har sett det. Och det influerade faktiskt. Men jag äter inte godis jätteofta. Jag gillar ju mer popcorn. Men det influerade mig så att jag faktiskt blev väldigt sugen på dem där igen. Så, okay. Så att jag köpte det på grund av TikTok faktiskt. Ja, ja, ja. Ikväll så är det Masked Singer. Tittar ni på det? Nej. Men jag får upp på TikTok också ibland. Det är ju rätt spännande vilka som är kvar nu, för det är final. Aha. Då diskuterar jag inte det mer heller. Vad ska vi prata om då, tycker ni?
Taylor Swift, vi måste avsluta i henne i alla fall. Alltså, Roma, du kommer göra allt för att se henne, det är helt självklart. Ja, men jag tror att Hanna är dörren in ikväll. Ja. Alltså, vi får se. Till Taylor Swift. Ja, vi är så här. Vi ska lyssna på din låt nu då, Hanna. Vad vill du berätta? Alltså titeln säger väl egentligen allt om vad låten handlar om. Att det, ibland så är det jättesvårt att leva med någon och lika svårt utan. Och då får man helt enkelt bara ta sig igenom det. Så får man göra. Så blir man så här glad. Är det nya låten då med Hanna Färm? Lotta Bromé och den perfekta mixen på Mix Megapol. Det är fredagshäng och det är Mix Megapol som du lyssnar till, och det är Omar Rudberg och Hanna Färm som är dagens hängare, eller vad man nu ska kalla dem för. Det är de som hänger med oss i studion denna dag. Det är dags att lyssna på en ny låt. Känner ni er beredda? Ja. Ja. Vad brukar ni lyssna efter när ni får höra en ny låt? Vad är det som gör att ni går igång? Jag brukar nog inte aktivt så här tänka och lyssna, utan det är nog mer bara en känsla man får eller inte får. Jag skulle hålla med faktiskt. Jag skulle säga känsla. Då får vi se vad det blir för känsla när ni hör den här. Vem av er vill börja? Den är redan på min playlist alltså. Billie Eilish, ja. Vi hann inte ens höra den, den bara åkte rakt in. Ja, direkt bara. Och den är definitivt på min playlist också. Jag visste inte att den var släppt, men jag har hört den på TikTok innan. Och jag kommer ihåg att jag har gått runt, alltså med TikTok-appen öppen liksom i hörlurarna, för att jag ville lyssna på den. Så att, definitivt. Vad är det som gör att Billie Eilish är så bra då? Hon känns bara så egen. Hon gör verkligen precis vad hon typ känner för. Och är så här... sig själv till 100% utan att bry sig om något typ. Det är det jag gillar med henne. Vad gillar du? Nej, jag håller med. Tyckte det var bra sagt. Ja, men det är häftigt liksom, att mitt i alltihopa. Och jag antar att Taylor Swift spelar lite samma roll då, har gjort i några år, även om de är helt olika generationer och helt olika typer av musik, eller? Eller går det inte att jämföra dem på samma karta? Alltså, jo, det är klart att det går på ett sätt, men just liksom jag skulle ändå säga att Billie Eilish musik har väl i regel typ stuckit ut lite mer från normen, alltså så. Det är inte lika kommersiellt soundmässigt som Taylor inte är. Inte från början, men det har ju blivit det på grund av henne, och det är det som är häftigt. Men kul, då åker den in på era playlist, och ska jag vara ärlig så hamnar den på min också. Definitivt, Billie Eilish, hela plattan släpptes idag för övrigt. Hela kul. Albumet. Ja. Lunch heter den låten. Vad ska ni göra nu? Omar, vad ska du göra ikväll? Jag ska försöka hinna se Taylor Swift på något konstigt sätt. Det är min plan. Och vad är det mer du skulle göra för kul? Jag ska gå live på Instagram också och prata lite om låten med Entertainment Weekly. Det är inte dåligt. Är det USA? Ja. Grattis. Tack. Och Hanna, vad ska du göra? Det är Taylor. Ja, jag ska sjunga här ute och så ska jag på Taylor. Det är det. Vilket toppväder att sjunga i faktiskt. Det är bara sol. Härligt väder att gå ut och bara köra lite. Får man titta? Ja, det tror jag. Ja, hon tar väl med dig både dit och sen. Så det är väl bara att hänga på här. Stort tack hörni för att ni kom förbi. Tack. Och sköt om er. Tack för att ni kom hit och hängde denna fredag. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket.